Grizzlyn. Nu ska vi starta upp den första gången. Den är inte riktigt färdigbyggd än. Jag smälte i lite batterier. 36 volts serie. Det är för att jag hade en 36 volts XC5 på min Comanche förut. Men den fick hamna på den här båten nu. Och vi dammade i en Mastervolt Pro Sport Plus laddare. Fastmonterad. Det ska byggas en... jag ska bygga på, kan man säga, kastdäcket här med en aluminiumprofil som går ner så här, så jag förlänger det. Bygger in de här batterierna. Vi har dratt på en liten micropole här i garaget. Installerat lite prylar. Smällde på med en HDS Live 12 fick det bli till den här lilla båten. Så den är egentligen inte riktigt klar. Det blir en 3-in-1 total scan-givare. Det är jättebra. Atwood-givarfästet som jag har skruvat fast givaren i. Den har fått sen aluminiumjack, men det såg ni när vi när jag monterade båten. Så att den är lite grundfixad båten nu. Och nu ska vi bara kolla så att motorn fungerar. Det ska bli jättekul att se. Då trailar vi upp motorn. Har ju fått en rejäl big tiller, den här 40 hästen. Så, vi kör ner den och testar, Filip. Mm, nu kör vi. Alltid när man testar på här, ska man givetvis ha flytväst på sig. Tyvärr så blir det inget långvarig fisketur idag. Det är faktiskt lite för dåligt väder. Men det har ju varit en väldigt bra dag att stå i garaget och fixa med den här lilla båten. Då ska vi prova och starta den här motorn. Och här sitter ju då nyckeln. Här är det feta byggtillerhandtaget. Och nu får man hoppas att allt är rätt monterat här och det funkar som det ska. Det ska ju egentligen inte vara så mycket mer än att pumpa upp lite bränsletryck här. Vi har ju varit och tankat båten första gången. Blåsan börjar bli stiv. Man har ju en pil på den här blåsan så att man kan ju vända den både rätt och fel. Och ni får höra hur en fyrcylindrig 40 hästars Mercury 4 stroke låter. Det ska bli mycket kul. Ja, vi testar. Funkar, elen funkar. Vad tyst den går. Shit, vad tyst den är. Den går ju grymt tyst. Min 20 hästar jag hade förut, den lät fan mer. Den här, det här är vad jag kallar motor. Och man ser ju här liksom, vilken jävla fiskemaskin det kommer bli. Jättebra kastytor här bak. Bra kastdäck i mitten. Stora kastdäcket fram. Och framförallt en 36 volts XC5. Det är liksom, den här båten, den är ju, och micropole på det så att säga. Det kommer komma en ordentlig genomgångsvideo på den här båten sen. Men det tänker jag göra när jag har byggt den liksom helt klar och jag har fått allting precis som jag vill ha det. Nu är det mer, ja, vi bara filmar lite idag när vi är ute och testar den för första gången. Men den kommer ju bli galet schysst alltså. Jag tar och kopplar loss den här så testar vi att tuffa lite mer. Ja, det verkar som att det fungerade med växelreglaget i alla fall. Det satt ihop rätt. Den går ju grymt tyst och bra. Vilken jäkla motor det här verkar vara. Det är helt galet schysst där med big tiller. Här hör man ju att den är igång första gången. Den liksom lite... Den går ju förhållandevis jämnt, men man hör att den går inte riktigt perfekt här under sin första minut. Tycker jag inte det låter som. Men vi ser en schysst ut båten, Filip. Den ser riktigt schysst ut alltså. Det här kommer ju bli en kanonbåt och åka runt och köra de här småställena med. Allting verkar lira. Den verkar gå hur bra som helst. Det går ju galet bra den här. Nu
Nu ligger vi bara och smyger här på halvgas, men... Det tycker ju så bra ut.